Under belägring heter Marianne Lindberg andra roman i en trilogi, En en trilogi och en berättelse som ligger väldigt nära hennes egen person och rör sig ungefär i samma tid som Jan om. Och du och jag satt på bokmässan och pratade om det här. för Jag har också skrivit min andra del. har Hur nära kan man gå, och fortfarande kalla det fiction? Ja, man kan du? egentligen gå hur nära som helst. Men jag, eh, jag valde ju att eh, byta namn. Mm. Och också, alltså, Det är ju en roman, det är ju liksom hopkokat till en berättelse. Livet är ju så mycket <stills> stickspår och andra saker så att, naturligtvis så blir det att man rensar för att få, mm. få ihop liksom en roman. För Det här är ju huvudpersonen, som vi får följa både i första men i andra delen, eh, Mona. Och det, är en ganska, det låter som en krigstitel, under Ja, det är det ju också. Egentligen, jag, känner, jag har ju kallat en pjäs för det också, därför att jag känner, även en utställning. Jag känner att underbelägring är en kvinnotitel. Man är, man är underbelägring från den dag man förstår att det är skillnad på en själv och, brorsan. och I det här fallet så handlar det ju om moderskapet under belägring, eh, arbetsplatsen med den eh, överläkaren som mm. jag beskriver. Om vi backar tillbaka, för hon får ju barn väldigt tidigt ja. och är väldigt naiv. kan man tycka. Väldigt El naiv. Och, och liksom står där. Hon är inte alls eh, med, egentligen, för hon har inte tid med det i den här tiden som ska vara så medveten. Nej, alltså Mona är ju ingen... Det här är ju ingen eh, feministisk berättelse om en kvinnas politiska uppvaknande. kan man säga. Utan Att jag har skrivit den eh, är att jag vill bidra till bilden av den generation som var före före feminismen. Och det Din är ju... generation? Vad sa du? Din egen generation? Ja, alltså född i mitten på förra mm. seklet. Bara jag säger det, så låter det mm. som att jag är på väg med ena foten. Men, det är jag väl antagligen. men jag menar så här att mina föräldrar, deras föräldrar farfar och farmor, var födda på 1800-talet. Mm. Min pappa var född 1904. Fyra. De formade sättet han fostrade mig på. Mm. Mamma var född 1917. Mm. Så du förstår vilken, vad, vad det är jag släpar på när jag kommer in i en efterkrigstid där allting händer. Mm. Från kommunikation, sån, tv, flyg... All, Alltihop det här som, som plötsligt bara väller över en. Och den fria sexualiteten som då kom mm. från USA. Men det här är ju... Eh, Mona, som då är väldigt nära dig och din person Hon blir med barn, och då vet man ju redan när man får barn. Då är det ju det det handlar om. Man måste ju få det här barnet att överleva. Och hinner inte hinner så mycket mer. Nej. Och så försöker hon få tillvaron att gå ihop och börjar jobba på en eh, psykavdelning. Ja, det är eller ett behandlingshem. Ja. också är en helt annan typ av behandling än vad man har idag. Ja. Där finns det ju en despotisk, karismatisk chef ja. som är fullständigt gränslös. Ja, och det gillar man ju först. Mm. För att då, då ska man ju inte glömma att jag har eh, några erfarenheter av gamla institutioner. Lillhagens sjukhus på 60-talet eh, med fullständig identitetslös behandling man har sin uniform, man har inget privat i nattduksbordet. Man har inga besök, det är stora salar. Till att komma till ett ställe... och Mona då går ju en utbildning också. Man kunde gå en utbildning under tiden som man jobbade. och Äntligen är hon klar. Hon får sin uniform och hon får sin brosch. Och så söker hon ett annat jobb, för hon står inte ut där. För att det är, hon, hon inser hur förtryckande det här systemet är, att hon är en del av det. Så då söker de ett annat jobb och får höra att ja, där har man slängt alla såna här gamla grejer. Där är intressant. Det är liksom, det är inte barnet det är fel på, det är liksom miljön runt barnet, familjen. Det, kan, det, det, det är barnet som bär problemet. och mm. allt där. Och jag som var ett barn som var problemet jag kastade mig direkt in där och plötsligt blev jag av med min rock, min brors jag skulle vara som alla andra där. Och det var ju tonåringar, en del såg ju riktigt vuxna ut. Så att jag var livrädd att någon skulle komma och knacka på och, och tro att jag var inlagd. Så att Det blev liksom en sån revolt i, i uppfattningen om hur man kan behandla människor. Men sen är det också hur, män, hur det här manliga patriarkaliska samhället är så starkt. Ja. Och samtidigt är det då som feminismen, det, när man tittar tillbaka, så är det då som den blomstrar. För att... Eh... Nej, men den blomstrar inte i Göteborg. Den blomstrar här i Stockholm. –Så var det. Ja, men alltså, det det är det, det också. Va? Alltså, man tror att alla sprang med blommor i håret och att mm. alla var feminister. Det var en liten, liten grupp. Man läste om det ibland. Man såg det aldrig i tv. Någon gång kom jag ihåg att jag Marie-Louise och Carl Johan De Och Jag tyckte de var jättejobbiga. De satt så här tugga, tugga och tuggade med och protesterade mot hela liksom, etablissemanget. Och, jag tyckte bara de var ohyfsade. kommer jag ihåg. Mm. Så att jag var ju väldigt eh, formad av eh, min pappa, som ju då var läkare. Mm. Så när jag träffar den här dynamiska läkaren så finns det någon slags trivsel i mm. Jag vet. Uktoritet. Säger han att det är så, så är det så. Och så kan man kanske suga ut på tummen i smyg för att protestera men man vågar inte säga någonting. Men sen träffar... Du är också eh, Mona, Mona, ja. Mona. Mona, en eh, trubadur som mer blev väldigt känd som inte lever länge idag. Björn Afzelius är det ju förstår man på låtarna. Eh, och Då blir det samma typ av belägring, man ska kalla ja. som hon ja. sätter sig under. på något sätt. Men det är och, ju inte heller konstigt. Han hade ju, han hade ju liknande föräldrar mm. och han var ju uppfostrad i ett sätt att se världen som som män var. Så att, vi var ju jämngamla, så egentligen stämde ju det på något sätt. Det enda som gjorde att just han och jag bondade så intensivt var väl att han hade en mamma som hade tagit livet av sig och jag hade en pappa. Så där var vi liksom två frusna människor som försökte hitta liksom någon slags... Harmoni. Han skulle bli min pappa och jag skulle på något sätt bli hans mamma vilket ju blev jävligt tråkigt. Mm. att bli mamma, och Han tyckte det var lika tråkigt. att bli mm. pappa till mig. Och så blev det barn. –Så blev det barn. Mm. Ja. Och då kompliceras tillvaron framförallt för Mona. Ja. Han lever ju sitt liv som han hade tänkt göra ändå. Ja, ja. Mm. Och han var ju absolut mitt uppe i att bygga upp den här karriären. Mm precis lämnat en grupp och, och, och bildat eget band och, och var på väg liksom storligen, kan man mm. säga. Medan Mona mer och mer var på väg ner och blev mer och mer deprimerad mm. hon arbetade på det här behandlingshemmet. Efter några år så var hon ju verkligen under belägring eh, från det hållet. Samtidigt som... Jag tänker att om Mona hade suttit här idag så skulle hon vara glad för mycket som hände då, för att hon lärde sig väldigt mycket om är sig du själv. Det? <laughs> ja, ja, det kan vara jag. Men, Men du är glad för mycket av det som hände ja, under den här jag perioden. Ja, jag är det. Mm. Men också att... När man skriver något sånt här så blir man ju chockad över hur, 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 hur Mona förhåller sig till män. Mm. Det är det som man genomgående slås av. Ja. För man kanske hade en bild av att det hade hänt mer, ja. men det har det ju inte gjort. Nej, alltså det har hänt mer nu, ja. men eh, när Mona var ung så hade det inte hänt nästan ett skvatt. Mm. Inte en kille visste var klitoris och det visste inte tjejerna heller. De flesta. Så att det var liksom bara... De hade någon slags John Wayne-bild av, eller Marlon brando bild av att så här ska killar vara. De kastade sig på en om mm. man tänkte så att ligga rätt nu? eller hur, hur, hur skulle man ligga nu? Mm. Eh, och Sen säger de så här... Gick det för, dig? Gick det för dig? och De vet inte riktigt vad det innebär. Det, det visste ju inte många heller. och många med henne. Så att Hon sa bara... Ja, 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 ja. Det blir jättebra, det här. Men mm. samtidigt så var det ju <laughs> det var liksom lite... Patetiskt, lite sorgligt alltihopa. Mm. Du, nu, nu ska du regissera en annan vad ska man säga, feministpjäs. Ja. Även om man också där kan se... Är det det? Ja, är det det? precis vad jag skulle säga. Men Det är i alla fall Carolina Ronqvist, berömda roman -"Flickvännen". Ja. Ja, vad är det egentligen? Ja. Mönstren finns även kvar där. Ja, alltså... det är väl... den är, ja. Jag är helt fascinerad av den, och den blir en jättebra pjäs. Den, det handlar ju om en sån här mamma som jag är, eller du. är. Alltså man är lite proggig, man har åtminstone det epitetet. Man, man, man eh, vet hur saker och ting ska vara, man har sin erfarenhet och man har sina döttrar här, och så säger man så här... Nej, men det, så där kan du ju inte leva. Och Då säger dottern... Du har lärt mig en sak, mamma. Det är att jag själv ska välja. Mm. Och nu har jag valt John, som ju då är, är pojkvännen här som mamma varnar för. Som är kriminell? Eller? Ja. alltså det är ju, Grannen har ju, är ju läkare och han försöker ju också flörta in sig hos eh, Karin, som hon heter. Och eh, Han fifflar ju jättemycket på mm. jobbet. Jag menar, han, eh, han har sitt företag och där är det väl mycket pengar som... Och det vet Karin. Ja, skillnad, skillnad. Mm. Jag är jättekär i honom. Han är jättesnäll mot mig. Mm. Han är en väldigt gullig kille. Mm. Eh, han lyssnar på henne, han ger henne liksom ett hem, han ger henne trygghet. Och han ger henne den där underbara längtan. När man sitter vid telefon, du vet... Eller du kanske inte vet, men i min ungdom när man Absolut. satt här och målade naglarna och, och väntade vänta. på att den jäkeln mm. skulle ringa och så mm. när han ringer så var det liksom en halv utlösning. Man, man jobbade på det här <laughs> sättet, att längta, att liksom passioneras längta. Och det gör ju flickvännen. Eh, mm. Mycket. Det är mycket att, att sitta och vänta. Vänta och vänta och vänta. Det finns något härligt i det. Mm. Men du, Den sätts upp eh, nästa år. Ja, februari. Mm. Är det roligt att hålla på med det här? Ja, men du, det är så roligt. Ja, för, för och det är när man har suttit och skrivit i sin ensamhet... Nåväl, maken mm. eh, har ju fått stå ut med uppläsningar. Men här är det ju en ensemble, en teater. De, de, de kommer med saker som man inte har tänkt på när man skrev manus och, och säger att det kunde vara så här. Åh, mm. oh, det är, liksom, är toppen. <laughs> Lever du en bättre tid för dig själv nu? än har du någonsin har ja, gjort. Det Man känner att du är liksom sprudlar av någon ja, här ja, livsglädje. Men, verkligen. Mm. Jag har verkligen kul. Mm. Ja. Ja. Nästa del, då? Är den en öppning framåt? Alltså, det har inte jag bestämt än. Jag, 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 jag tror inte att jag fortsätter så här som jag har gjort med ettan och utan Det kommer nåt annat. Och det vet jag inte riktigt vad det är. Så att jag är inte med på bokmässan antagligen nästa år, utan jag får vänta du tar lite tid ja, på ta det. lite lugnt. Med den här. Ja. Det, ska bli, det ska också bli kul. Ja. Ja. Ja, men jättespännande. Och eh, som sagt, I väntan på den så kan man eh, åka till Uppsala stadsteater ja. eh, i februari. Va? Ja. Mm. Om man vill åka någonstans just nu så har jag en utställning på Wanås. Eh, Ja, och Där har jag lite olika, eh, lite skulptur och lite måleri. Mm. Häftigt! Du ja. verkligen lever ditt liv. Det är roligt. Du kanske ska säga var Wanås ligger? för de som blir ja, Det ligger i Skåne. Mm. Det, är, det är ett slott som ligger i Skåne, nästan mitt i Skåne. Man kliver av i Hässleholm och tar en buss. Mm. Och Sen är det en enormt vacker bokskog. Och I den bokskogen har de samlat massor med fantastisk skulptur. Det får bli sista en Härligt resmål. Ja, ja, verkligen. Tack för att du kom hit. här. heter alltså Marians del två i trilogin.